De bajsar. Åh, kan man släppa de här? Om de kommer hit kan jag släppa den då? Åh, de vill. Åh, de kajter på den. Det vill jag kolla. Åh, den ska också spotta. Mamma, det är inte stort att få släppa. Men vad vill du släppa mig? Det är väl när du är här inne så har du varit någon som bara är fler. Ja. Mm. Snälla gud. Uh-oh. Mm. Vad är det? Jag vet inte att du ska släppa mig. Du är lite vid att du ska släppa på mig. Det är ja. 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 Ja.